Hej och välkomna! I den här videon så tänkte jag faktiskt att jag, som ni ser, ska måla digitalt. Och det här blir första gången på flera år. Sist jag gjorde en digital målning, det var när jag gick på gymnasiet, tror jag. Kanske någon gång efter det, men ja, i alla fall inte på säkert 5 år. Ja, men det här var då en teckningsuppgift för skolan. Ja, men uppgiften var alltså att göra ett skivomslag. Ja, jag kollade lite på vad det fanns för något och vi fick en länk med lite inspirationsbilder och sådär då. Och ja, men jag kan klippa in dem så att ni ser vad jag blev inspirerad av och så. Jag vet tyvärr inte vad det här var för skivomslag, det kanske jag kan kolla upp. Och det andra är från Grimes. För jag tyckte om det skivomslaget som hon hade och jag gillar lite hennes stil. Hon har kört lite på det här, någon typ av tecknad manga-aktig stil, aliens och älvor och sånt där som jag också tycker om väldigt mycket. Så att då fick jag idén att jag ville göra något liknande och då tänkte jag att det lättaste är att göra det digitalt. Och det var faktiskt väldigt kul när jag började det här. Så det här är ju då, som ni ser, en bild som jag tog på mig själv. Innan så har jag alltid varit väldigt omständig, kanske man kan säga. Att jag inte ville tracea någonting, alltså vad är det heter på svenska? Ja, men att man lägger bilden ovanpå och liksom bara tecknar av. Men jag bara kände att nej, det här kommer ta så lång tid om jag ska sitta och rita upp allting för hand. Och det, alltså jag tycker faktiskt inte längre att det är fusk att tracea. Så jag tycker faktiskt att det är helt okej att göra det och jag tycker inte man ska. Alltså det blir ju, det kan ju nästan bli som ett hinder om man ska vara för hård mot sig själv, tror jag. Eller jag tror att det är det som har hänt, eller det jag, som har hänt mig liksom, att ja, men då är det kanske bara för krångligt för att göra det, så då struntar man i det istället. Så att alltså jag tycker inte längre att det är något fel och jag tycker att det bara är kul för att det gör ju att man kan experimentera lite mer och ja. Så att jag brukar ju inte använda mig av såna här konturlinjer och det här är ju ganska annorlunda från vad jag gör nu. Och det här är också på något sätt att jag går tillbaks lite till där jag började, för jag började när jag var typ 10 år att rita mycket manga och sådär. Och det här är inte riktigt manga då, men det är ändå tecknat. Och så sen när jag var typ 14 så började jag ju måla digitalt och höll på med det hela gymnasieperioden också. Och sen gick jag tillbaks till det traditionella. Så att det är ganska kul att på något sätt liksom återupptäcka det här. Nu har ju jag inte Photoshop, utan jag använder mig av GIMP, vilket är som en gratis version av Photoshop. Så att den har ungefär samma egenskaper, bara det att det ser lite annorlunda ut och det är ofta jag tycker att GIMP är lite krångligare på många sätt, men det funkar liksom. Så att det tog en liten stund innan jag lyckades lista ut hur jag skulle göra de här svarta linjerna, för att i början var det väldigt svårt att få dem raka och få dem att se snygga ut liksom. Men sen så kom jag på det här att man kunde ändra vinkeln på pennan så att beroende på hur vinkeln är så blir det tjockare åt vissa håll och sådär. Så att det var ganska skönt när jag kom på det. Och det var faktiskt väldigt gött att bara sitta och fylla i sådär. Så att jag kanske gör det här mer. Jag tyckte faktiskt att det var väldigt, väldigt kul. Och det är någonting jag hade velat utforska mer, tror jag. Och det fick mig att få inspiration igen som jag inte har känt att jag har haft på väldigt länge nu. Och jag fick tillbaks mycket av den här skaparglädjen när det kommer till just och måla och så. Jag har ju haft det med YouTube och så, men jag har inte riktigt haft den glädjen när det kommer till att måla. Så att det var lite kul att få tillbaka det. Och jag tror att det ofta handlar om att jag, och precis som många andra, vill ständigt så här utvecklas och lära sig nya saker och upptäcka nya sätt att arbeta på. Och när man inte får det så tror jag att motivationen försvinner. Sen så kan det också ha att göra med så här hur livet ser ut. Om du går igenom något tufft så här, det är klart att det blir ju kanske mycket svårare att få motivation då. Så att det är ju sådana saker också som kan, alltså att det har med privatlivet att göra, men det kan man ju oftast inte göra så mycket åt. Men det man kan göra, det är ju att om man vet att det är någonting som ger en inspiration, att man försöker göra det. Men jag vet att det inte alltid är så lätt, men ja, just nu så har jag ju kommit in i en bättre period
då är det lätt att säga för mig, men just nu så försöker jag att, om jag fastnar, att jag försöker att leta inspiration och inte sån här inspiration som man bara blir överväldigad och inte, det blir så för mig i alla fall, att om jag letar inspiration på Pinterest ibland så kan det bli för mycket, att det blir så här överväldigande hur duktiga människor är och jag kan inte ens börja med att här bara, hur ska jag göra med mitt konstnärskap för att det ska kunna bli lika bra, eller ja, det blir ändå att man jämför sig på något sätt, och så då kan det vara bra nästan att skala av lite och hitta några få eller färre inspirationskällor, eller det är det som funkar för mig i alla fall, och kanske ja, men låta sig begränsas, för jag tror att det är där inspirationen kan komma igång lite. Det är det jag har märkt med de här teckningsuppgifterna, det har faktiskt gett mig väldigt mycket och jag har faktiskt varit väldigt tacksam för de här teckningsuppgifterna. För man blir lite tvungen att göra något. Och någonting som funkar bra för mig i alla fall är när jag får lite press på mig. Då presterar jag bättre. Men som ni ser, ja. Jag gav mig själv en lite turkos hud. Ja, det är väl en av mina favoritfärger. Turkost. Och sen så försökte jag att hitta en färgkombination som funkar bra med det liksom. Och jag ville ha ett färgtema som ändå var lite pastelligt och ja, men glada färger och sådär. Och det, ja, men jag blev faktiskt nöjd med det här och jag gillade hur jag fick till highlightsen i håret och ja, men överlag så är jag väldigt nöjd med allt. Kanske ni vill se fler såna här digitala målningar? I så fall så se till att skriva det nere i kommentarsfältet så vet jag. Glöm inte att gilla den här videon om ni tyckte att den var bra. Om ni inte redan prenumererar så se till att gå in och prenumerera. Det betyder jättemycket för mig. Tack så jättemycket för att ni tittade. Ni får ha det så bra så ses vi i nästa video. Hej då! Thank you.